Du, i hela Sverige överallt så har vi maskiner som är uppkopplade på olika sätt. Din mobiltelefon är det, min bil är det. När jag ska åka tåg så kan jag kolla direkt i min app att ja, men nu kommer tåget. Ja, men där kommer visst tåget. Är det sol ute idag? Ja, det kan till och med det kan jag kolla på min telefon istället för att kika ut, vilket ibland är roligare, eller hur? Men överallt hela tiden så är vi uppkopplade. Och man kan ju tycka lite ja, vad man vill om det där. Men nu är vi det i Sverige. Då ska vi göra något bra det tycker jag. På Kaffe Bar har vi jobbat ganska länge med uppkopplade maskiner. Och vi har ju börjat att göra det från början för att vi vill veta hur mår du kära maskin? Berätta det för oss. Till att vi nu, så ungefär 2,5 år tillbaka, också kan säga så här. Vi vet hur du mår. Vi hjälper dig så här. Och så har vi en dubbelriktad kommunikation som går både från maskinen och från oss till maskinen. Så att vi kan göra en bra leverans så snabbt som möjligt. Och vill du ha ConnectMe hos dig och en uppkopplad maskin där du kan få information, ge information ut i ditt företag på rätt sätt. Kontakta oss. Ring det här numret så lovar jag att vi ska göra det vi kan för att berätta för dig hur du får en ännu bättre fikastund. Där du finns, någonstans i landet. För vi finns över hela landet. Och jag vet att det är ju du också. Någonstans finns du. Låt oss hjälpa dig till en bättre fikastund. Och du, glöm inte ringa nu. Bra! Hej!